Sverigetoppen. Men än så länge är vi bara i början av kvällen när vi får träffa Ingvar Oldsberg och hans gäster. Mycket, mycket välkomna ska ni vara till ännu en sändning från studion i Göteborg av Oldsberg för närvarande. Vi har ju Droppen-projektet som engagerar oss alla. Sergej, hur mycket pengar har kommit in? 1 020 942 kronor. Yeah. Bra! Bravo! Och... Det är ju så här också, vi har fått lite kritik för att musiken har inte varit tillräckligt seriös i programmet. Nej, tyvärr har den inte varit det. Nej. Faktiskt. Det beror på att du delvis har... Att inte jag var med förra veckan betyder det väldigt mycket. På att, så nu har vi någonting som är väldigt, väldigt seriöst. Kan du läsa där vad det står? Göteborgs Operans motorcykelensemble. Vi...